Hej på dig! Jag tänkte vi tar och fortsätter att titta på lite grann praktiska exempel på vad vi kan använda m till och hur vi skriver för att få hjälp helt enkelt. m är som sagt inte någonting som har med direkt HTML och CSS att göra egentligen. Men i och med att vi använder Visual Studio Code för att skapa våra projekt och vi använder m för att göra det på ett bra sätt så hör det ju definitivt till vår Kodmiljö i alla fall. Vi börjar med element. Jag kan ta och eh, sizea upp så vi ser ännu bättre. Om vi börjar med element. Om jag exempelvis skriver Div och trycker på Tab så kommer det automatiskt m att hjälpa till och fylla på med starttagg och sluttagg. Samma sak gäller för exempelvis andra taggar som P och eh, A exempelvis. Så med hjälp av att bara skriva in namnet på någonting så kommer jag att få en hel del hjälp av ämnet. Om vi går till nästa kategori som är då nästlade element. Ett nästlat element är ett element som befinner sig inuti ett annat element. Om jag till exempel säger div och en pil så ger jag då en nästlat element. I den så vill jag ha en ul och i den så vill jag ha en LI. Under tiden som jag skriver här så får jag upp en förhandsgranskning på min m abbreviation Jag kan se på vilket sätt koden kommer att genereras. När jag är färdig med alltihopa så trycker jag på TAB knappen och jag kan då se vad det är för någonting som genereras. Jag kan väl ta ett annat exempel på ett nästlat element också. Låt oss säga att jag gör en section och section ska innehålla en DIV-låda och DIV-lådan ska innehålla en H2-tagg. Jag trycker på TAB. Jag skrev en rad och det genererades Fem i alla fall. Och eh, sluttaggar och grejer på alltihopa också. Så där har vi då några exempel på hur vi kan använda nästlade element med ämmet också. Det finns ju någonting som heter ett eh, siblings eller systerval också. Om jag vill göra en webbsida som ska bestå av en header. Jag använder plustecknet för att kunna berätta att det är ett syskonval jag gör. Om jag till exempel en header plus main plus footer och trycker på tab Så har jag då genererat mig tre stycken element. Header och main och footer. De ligger alla på samma nivå som vi ser på grund av att jag har använt siblings taggen till det här. Vidare så kan jag då använda mig av till exempel UL. Om jag vill göra en lista så kan jag skriva UL innehållande LI-element. och Sen vill jag ha ett LI-element till. Och sen vill jag ha ett LI-element till. Så en UL innehållande tre stycken LI-element. Trycker på TAB. Och där ser vi då listan som skapades av det där. Nu behövde jag skriva li tre gånger och eh, om det ändå hade funnits ett bättre sätt att göra det där på. oj Jajamensan, det gör det med hjälp av multiplikation, alltså gångertecknet, så kan jag säga åt någonting att repeteras ett visst antal gånger. Vi testar det där också. Om jag exempelvis skriver li gånger tre och trycker på tab. Då får jag mig tre stycken LI-element. Smidigt! Vi kan ta och göra ett nytt exempel. Om jag skriver till exempel, om vi kombinerar lite grann. Jag skriver en NAV, en navigation, som ska innehålla en UL-lista. Och UL-en ska innehålla till exempel fyra stycken menyval. Jag ser förhandsgranskningen på vad som kommer att genereras här i rutan. Jag trycker på tab-knappen och ser vad som har blivit skapat. Jag har alltså skapat mig en navigation. Den innehåller en UL och UL innehåller i sin tur li taggar. Jättesmidigt! Man behöver väldigt få saker för att kunna göra väldigt kraftfulla saker med hjälp av m -et. så med några få tryck så kan man då med en väldigt grundläggande förståelse för hur m funkar så kan jag få jättemycket hjälp av Visual studio code. Vi tar ett par exempel till tänkte jag. Så i det här exemplet så vill jag då använda lite mer avancerade grejer. Vi kommer att prata lite mer om klasser och idén vad det lider i den här kursen. Men om jag till exempel vill skapa mig en klass på en section element så kan jag skriva section. punkt och nu skriver jag då namnet på vad det ska vara för någonting. Låt oss säga att jag vill kalla den här sektionen för box. Den ska ha en klass som heter box. Faktum är att jag vill ha fyra stycken sådana. Så om jag skriver section.box gånger fyra och trycker på tab så ser jag vad som genereras. Jag får fyra stycken sektioner. Alla har klassen box på sig och en slut på det där. Strålande. Det finns en, vad ska vi kalla det, en default typ om jag bara skriver .wrapper. Och trycker på tab-knappen. Då skapar jag med en div-låda som har klassen Wrapper. Det kommer vi använda senare i kursen kan jag lova. Jag kan skriva A, Brädgård. Och eller hashtag eller vad man nu vill kalla den. Och så ger vi ett namn på den där, HomeLink exempelvis. Och trycker på tab. Jag får då ett, eh, en förkortning som säger mig ja, HRF är lika med någonting där muspekaren står. Och ett ID på den där som är home link. Home link vill jag att den HomeLink. Så på det sättet så kan du då använda även attribut och fylla i attribut och attributvärden med hjälp av m Vidare så kan du då fylla i många fler saker med m Om vi exempelvis skriver A och sen om hårda parenteser. Skriver vi href är lika med eh, http slash www.example.com example.com och slutar det där med en hård parentes och så trycka på tab-knappen. Och där fylls då attributvärden och liknande i också. Men. Den där ska vi förresten flytta dit. Så. Nu tänkte jag att vi skulle komma fram till i mitt tycke en av de viktigare grejerna med m En sak som jag har märkt i alla fall att jag använder jätteofta. Och det är den automatiska genereringen av text. Automatisk generering av Lorem Ipsum text. Jag tänkte vi tar och kikar lite grann på hur det där funkar. Om jag skriver Lorem 10 och trycker på Tab genereras 10 stycken ord av typen Lorem Ipsum. Om jag skriver Lorem 4327 och trycker på Tab så genereras 4327 stycken stycken <låder> ipsum ord Jag tar bort det där för det behövs inte egentligen. Med hjälp av Lorem ipsum generatorn så kan jag använda mig av en hel del fräsiga grejer. Vi tar ett exempel. Jag vill göra mig en artikel. Min artikel ska innehålla en H2. Den här H2 -an ska innehålla texten, min, rubrik och jag vet om att det kan bli lite knöggligt nu för nu blandar vi in många grejer. Emmet eh, är bara ett sätt att göra saker och ting enklare och eh, man ska använda m för enkla saker. Kanske inte gör som jag gör i de två sista exemplen nu. Eh, det vill säga baka in jättemånga grejer i en m rad det blir jobbigt att läsa och jobbigt att förstå så bäst är nog att göra det lite mindre sjunkar i alla fall i början. Vi tittar på i alla fall vad vi kan göra. Låt oss säga att jag har en artikel innehållande en H2. Inom klammerparenteserna kan jag berätta vilken text som ska rymmas i denna H2. Efter min H2 så vill jag ha en p tagg. Denna p tagg vill jag ha fyra gånger, det vill säga fyra stycken p taggar. Varje p tagg ska i sin tur innehålla LOREM30. Okej, jag har alltså en artikel som jag ser i min förhandsgranskning här. Jag har en artikel innehållande en H2 tagg med texten min rubrik. Dessutom har den ett syskon, ett plustecken, siblings som är att den ska innehålla fyra stycken p-taggar, det vill säga fyra stycken paragrafer. Paragraferna i sin tur ska då innehålla lorem ipsum text 30 stycken ord av det där. Jag trycker på Tab och ser vad som har skapats här. Jag har en artikel med en H2-rubrik, fyra stycken p-taggar med lorem ipsum text Strålande! Jag kan då använda det här för att göra många fräsiga grejer. Låt oss säga att vi vill göra en sak till. Jag gör en artikel. Inne i artikeln ska det finnas section. Och section ska det finnas fyra stycken av. Varje section ska innehålla en H2-tagg. Och i H2-taggen så vill jag att det ska finnas texten rubrik. Har är jag någonstans att skriva? Jag ser det inte för hjälpen. Där, Rubrik, nummer och nu vill vi använda räknaren också så jag skriver ett dollartecken för att det är min räknare. Det ska finnas en H2-rubrik och sen så vill jag ha ett syskon till H2-rubriken som ska vara en p tag jag vill ha fyra stycken av min P-tagg. Och P-taggen i sig ska innehålla Lori Mipsum, låt oss säga 60 stycken Lori Mipsum-ord. Nu blir det krångligt. Om vi tittar på den här så vill jag alltså ha en artikel. Inne i artikeln vill jag ha section och jag vill ha fyra stycken av dem. Så vi har alltså en artikel med fyra stycken sections. Okej, okay, nästa grej. In i varje sektion vill jag ha en H2-tagg. Texten på H2-taggen ska vara rubrik, nummer och sen en räknesiffra. 1, 2, 3, 4. Det är fyra stycken. Efter min H2-rubrik ska det finnas fyra stycken paragrafer. och Paragraferna ska innehålla 60 stycken Lorem Ipsum-ord. Jag tar och trycker på tab-knappen och ser vad jag har skapat. Vi scrollar upp lite grann här. Här har vi då min artikel innehållande min section. Sektionen innehåller en rubrik som texten lyder rubrik, nummer och en etta och en tvåa och en trea och en fyra. I lorem Ipsum texten så finns det då fyra stycken paragrafer och dessa fyra finns under varje sektion. Genom några snabba knapptryckningar kan jag då generera gott om text som kan behövas på en webbsida. När vi utvecklar webbsidor så är text verkligen någonting vi vill ha. Vi vill inte spendera väldigt mycket tid med att sitta och manuellt skriva texten det man ofta gör när man inte har tillgång till ämnet är att man går ut på nätet på Wikipedia och hittar någonting vad som helst och kopierar texten eller man går till någon webbsida och kopierar text och klistrar in. Allt det där behövs inte för i Visual Studio Code tack vare ämnet så har vi allt det där redan inbyggt. Allting jag behöver skriva är Lorem och hur många ord jag vill ha. Och på det sättet så kan jag helt enkelt fylla mina webbsidor med text och eh, vi kommer genomgående i kursen att använda Met en hel del för att generera saker och ting. Jättemånga saker i kursen kommer vi att behöva skriva och koda men väldigt många saker så kommer vi också bara behöva generera normalt sett färdig text. När jag ska göra menyer och så vidare så använder jag nästan alltid Emmet för att på ett snabbt och effektivt sätt generera det där. Så Emmet är definitivt en kompis och Emmet i kombination med Prettier är två saker som är svårt att leva utan när man gör webbutveckling i Visual Studio Code. Det här var en kortare introduktion till vad ämnet är. De två sista exemplen, jag håller med er, de var lite mastiga. Det var lite många grejer som jag tryckte in. Men som sagt, jag kan göra enstaka kortare grejer också. Och kopiera de här kortare grejerna så många gånger som de behövs helt enkelt. Det gör det lite enklare. Men vad det lider så kommer du säkert att behöva använda lite längre förkortningar med hjälp av m för att göra saker och ting. Så jag hoppas att det var en liten smidig introduktion i alla fall till vad vi kan använda Emmet till. Tack för mig, jag heter Christian.